Hej YouTube. Här har vi släppat ut nu så här lagom till påsken. Det största skrymmande objektet som har tagit upp garaget i vinter. Dags att polera. Fixa lite grann med den här gamla Cadillacen. Jag har varit på Biltema och kunde inte låta bli att skaffa mig det som har blivit så populärt här nu då. Flygrostborttagare. Och jag har provat det lite grann här på bilen. Och då ser vi ju resultatet här efter att ha legat på en liten stund. Det blir lila på kromet här som hade mycket rost på sig. Eller lite ytrost. Kromet är ju dåligt så det kommer ju tillbaka hela tiden. Mycket lila här på kromet. Notera här också skruvskallen på den övre lyktan. Den ligger som en liten lila flod och de var ju väldigt rostiga i spåren, de här skruvarna. Och ja, det blir lite lila här. Nedkant är det ju ordentlig rost på denna. Men på huven här, jag vet inte om det är för att det är svart, men det syns ju inte direkt någonting. Så att något bromsdamm från andra bilar eller så, det tror jag inte så mycket på att det ligger på denna bilen. Utan det känns som att flygrostborttagaren reagerar med all form av rost. Och det är det som skapar det lila. Det är ju trumbromsar på den här bilen så att det kommer inte ut något bromsdamm från den direkt. Därför har jag inte heller sprutat på hjulen. Men vi ser, det händer inte så mycket på huven här. Jag visar här först lite här bak då, nu när bilen har stått i vinter. Ser ni den här, min inte allt för bra krom på den här bilen har ju, det kommit massa rostfläckar på och sånt här då. Så här ser man ju typiskt hur det ser ut. Växer små rostfläckar på bilen. Och också då här framme. Och här kan man ju jämföra då. Det blev väldigt lila här på kromet. Så det känns som den här flygrostborttagaren kemiskt reagerar med all form av rost, tror jag. För att eftersom det inte hände någonting uppe på bilen på huven, så känns det inte som att det finns så mycket liksom bromsdamm och sånt som det sägs att den ska ta bort då. Så att jag tycker inte att bilen är täckt av bromsdamm. Men här på kromet så var det ju dock mycket rost på. Och jag sprutade på och det blev ju lila och började reagera här. Tycker det ser ju bara på att man sprutat på det här och sköljt av det. Så ser det ju bättre ut här framme än vad det gjorde. Framförallt så kan jag ju tycka då att i de här skruvarna, här blir det ju lätt att det lägger sig vatten då. Och de här var ju helt rostiga innan. Så här har jag bara sprutat på flygrostborttagare, låtit det ligga och verka i en kvart, 20 minuter. Och sen spolat av med vatten. Och så försvinner allt rostet här. Så att känns som att det här flygrostborttagare, det reagerar på all form av rost och inte bara på bromsdamm då som det sägs att det ska vara det hjälper mot. Så här kändes det mer som att det gjorde ju någonting med rosten. Det tog ju bort lite grann och lossade ju lite löst sittande rost i alla fall. Men det är ju fortfarande som med alla grejer, man bara sprayar på och sköljer av, att det kommer ju inte i närheten av någonting där man gnuggar och gnor. Jag ska fortsätta här med lite krompolish och se om vi kan bättra på det lite ytterligare. Yes, då är vi tillbaks då. Efter lite krompolish. Måste säga att det finns ju ingenting som går upp mot det här med att gno riktigt när man ska ha resultat. Så ja, så här ser det ut. Har man dålig krom så har man dålig krom. Då blir det inte perfekt. Men det blir mycket bättre i alla fall. Av att bara gno lite grann. Så det är väl det som är fördelen också med sånt här medel. Att man måste ju fetta in liksom på något sätt. För att undvika att det rostar direkt igen. Så ja. Vi testar i bakänden på kromet där med att bara köra krompolish och så ser vi om det kändes som att det var värt på att spruta på det här flygrostborttagaren alls.
Det kan ju vara liksom, som till exempel här känner jag mig ganska nöjd. Här är det ju svårt, jädrigt svårt att polera ner i en skruvskalle liksom. Så att spruta på det och bli av med rosten i skruvskallen, det kändes ändå värt på något sätt liksom. Men resten av grillen och kromet och speciellt på huven, där hände ingenting. Det kändes inte så värt där. Men svåråtkomliga skrymslen kanske man ändå kan unna sig lite sådana här flygrossborttagare. Och sen kanske man kan spruta på någon liten fläck för att kolla om man har mycket, mycket bromsdamm som har liksom stängt från andra bilar och sånt där. Och framförallt om man har skivbromsar, då kanske man ska spruta på det på sina egna fälgar och sådär. Men här är det ju trummor. Så att här är det instängt. Och gör en liten pre-polish check här. Så här rostigt ser det ut. Rost, rost, rost. Utrost på kromet, inte snyggt. Här på utsidan, fläckar, fläckar, fläckar. Sen är det partier som är bättre. Vi ser här, nederkant. Och här i bott så är det väl kass då, kromet. Men ja, ja, där nere syns det inte så mycket ändå. Så. Här på denna sidan är det lite bättre, men det är lite små fläckar. Men kromet är kanske bättre på vänstersidan. Så. Ja, här har ni en liten helhetsbild av hur det ser ut. Nu går vi på 10 minuter krompolish på detta. Ser vi hur det ser ut sen. Och då var vi 10 minuter in i detta. Har polerat här med lite vanlig polerduk. Som nu ser ut så här. Grisig och jäklig. Kromet är ju fortfarande inte perfekt, va? Alltså de här, det är ju sådana här pittings i det då som det är ju kast kromet liksom, men jag tycker i alla fall att det ser mycket bättre ut än innan. Nu har jag inte torkat av all polishen här och sånt. Får nog gå på en gång till en 10 minuter här eller så för att det ska bli ännu bättre. Så jag är inte så noga med att torka bort, men det mesta bruna är ju borta i alla fall. Det som var i ögonfallande innan. Här var det ju väldigt mycket. Och tittar man nära så ser man ju pittings här uppe då. I kromet. Men på lite avstånd så blänker det ju. Och det är good enough för mig. Är ganska trött på sånt här perfekt hållningsskick. Så att en liten snabb 10 minuters polering och det ser tillräckligt bra ut. Den här kommer aldrig bli perfekt utan att man kromar om den. Så att det här tycker jag känns bra i alla fall. Nu ser det bra ut på avstånd. Och ni kanske är mer intresserade av bilen i övrigt. Jag var kanske inte tänkt att detta skulle bli någon jättevideo om krompolering och flygrossborttagare och så, utan det här var mer tänkt att vi skulle titta på den här Cadillac Fleetwood Brougham från 1966. Så jag har släpat ut ur garaget nu här då, när våren börjar komma. Och är ni intresserade av fler saker jag kan släpa ut ur garaget, så glöm inte att prenumerera. Det är jätteroligt att fler än 90 personer har än så länge prenumererat. Men det är fortfarande mindre än 2% av alla som tittar. Så det behövs fler prenumeranter för fler funktioner och sånt då. Så är ni intresserade av vad mer jag kan släpa ut ur garaget här och visa er, så tryck på prenumerera-knappen. Så blir det lite motivation för mig att göra de här videosarna. Det här är ju en bil, jag har lite motorcyklar och annat. Det kommer komma mer Volvo 740-940 videos. Det är mycket som behöver göras på 940 innan den är bra skick. Och det får vi ju plats att komma in i garaget och göra nu då när bilen kan stå ute här lite längre fram. Och
Jag kan väl också tillägga att på denna bilen så kanske det inte kommer bli så himla mycket mek. Det mesta är redan gjort som jag tänker göra på den. Det är en himla massa jobb nedlagt med bromsar och allt som behövde göras här efter den hade stått den här bilen ganska många år. Så. Det verkar inte som det finns så jättemycket videos på just den här modellen på YouTube vad jag hittat. Så är någon som är intresserad av något specifikt moment här då, något som ni behöver fixa med, byta mekanisk bränslepump som sitter där nere, huvudbroms master brake cylinder, vad har vi mer gjort, slangar, fixat med diverse för, på den här för att få den att gå, bytt bränsleslangar och bromsslangar och bytt huvudbromscylindrar och fixat med trummor och grejer här har det gjorts. Så att jag hoppas med denna bilen att det blir kanske bara lite polering och sen mest åka kanske, hoppas jag på. Det ser ju fortfarande inte perfekt ut här som ni kanske ser. Men det här är ingen perfekt bil. Och det som blir på mekafronten är kanske lite med vakuumet. Framförallt den här vakuumklockan är jag intresserad av. Den ska ju styra tändningen då. Så att när man kommer upp lite i varv så ska den avancera tändningen. Och det är jag intresserad av att se om det funkar. Det är ju jädrigt gamla slangar och hårda som bara den. Se om vakuumet fungerar överhuvudtaget. Jag har köpt lite vakuumtestarinstrument och sånt. Ligger på hyllan. Och i övrigt så är det ju bygga om förgasaren på denna. Så att den blir lite nya packningar och fräscht och sånt till den. Bilen drar jädrigt mycket soppa just nu och går kanske inte med de bästa avgasvärdena heller om jag får gissa. Så att lite små musmek kanske det blir med denna bilen. Får se om jag filmar det. Men nu har ni sett bilen i alla fall. Så det var det för denna gången. Så får vi kanske se om jag gör en, när jag har släpat ut resten av grejerna ur garaget, om vi gör en liten roundup på vad jag har gjort redan innan där. Så det är ganska mycket grejer som är klara faktiskt. Det är mest de här 940 som behöver fixas med, som det kan bli mer ingående videos. Så att resten blir väl lite vlogstyle och lite recap. Möjlighet för folk att kanske ställa frågor om de står inför samma problem som jag redan har gjort. Så kan jag ge lite tips. Men nog för denna gången. Här får ni en sista titt på Cadillac Fleetwood Brougham 1966. Fyrdörrars. Det var väl det för idag. Hej så länge!